Ja, kära vänner. Bara om individen utvecklas så kan samhället utvecklas. Och det är bara så vi kan skapa ett långsiktigt hållbart samhälle. Vi skriver den 30 juli 2021. Och då, kära vänner, då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det börjar bli pinsamt att se hur folk i allmänhet beter sig. Det börjar bli pinsamt att se hur många som uttrycker sig vilja det ena eller andra i akt och mening faktiskt gör någonting helt annat. Det blir uppenbart vem som står för vad i sin handling. Det är det här handlar om. Det handlar om optiken. Att det ska synas vem som gör vad, med vilket syfte. Och att då helt underlåta att tala om vilka faktiska problem som finns i sak. Det verkar ju närmast hål i huvudet. Och många kommer att få stå med en ganska dum strut på skallen rätt länge. Och en del har till och med satt sig i ett register för att säkerställa den saken. Som vanligt så ska ni ha det största av tack för det ni gör. Det är ni som är de individer som leder den här verksamheten vidare till vidare ledning och upplysning. Det är underifrån som förändringen måste komma. Och det gör den. Vi är långt framme nu i den här processen. Det kan alla se. Men det blir ju också, som vi har sagt tidigare, det blir ju rätt så eljest mellan varven. Man tycker ju kanske att, men ändå, alltså, ska det här vara nödvändigt? Ja, det är nödvändigt. Det är bara att fråga mamma och katten. Det är fullt nödvändigt. Och då behöver man inte ställa den frågan just, utan man kan ställa någon annan fråga istället. Så får man ändå det svaret. Vi pratade ju förra gången om att det ser ju lite kinkigt ut det här med att sälja falska coronaintyg. Om då själva coronan är en bluff i sig då. Och dessutom så är de andra coronaintygen som då är då statens eller samhällets, eller vad vi nu ska kalla de enskilda nyttomaximerande läkemedelsföretagen kanske. Ja, de är också oriktiga om det är så. Då har ju då alltså rättssystemet pantat in rätt mycket alltså. Då är bollarna i björnsaxen alltså. Det är helt säkert. Och ja, Björn Hurtig heter ju den advokaten då som har det caset. Och han har väl med all sannolikhet kanske en god motivation att göra det här jobbet. Det kan man tänka sig. Det är inte alls omöjligt att det är så. Han har fått en otacksam uppgift som han ändå glatt har åtagit sig med vilja. Helt enkelt. Och så kan det ju bli ibland om man har lite sådär tur. Som man ofta har när omständigheter kommer till förberedelse då. Och det ska man ju kanske tänka på att det är ju mycket av det här handlar om just nu. Det gäller att ha förberett det här. Det gäller att ha planerat. Det gäller att ha en strategisk planering som är tillräckligt långsiktig. För att man ska kunna hantera efterkommande situationer kontinuerligt. Det här är ingenting man planerar på 5 minuter alltså. Thailandssvensken döms för miljonhärva, får fängelse i USA och SEC är alltså inblandat. Och återigen, SEC är alltså inget register för företag, ja, det är vad man ska säga, för företaget Sverige och såna här grejer då.
utan det är en instans som kollar då valutaväxling, alltså exchange handlar om det. Och det är ju lite sådär viktigt om man ska ha koll på till exempel hur man tvättar pengar och sådär, för det är ju sån verksamhet som också pågår i olika sammanhang, och det här är de som ska då kolla det här, och det här har gått väldigt dåligt för dem under många år då, men när ja, Donald Trump tillträdde så började helt plötsligt det där gå mycket bättre då. Sådär, det var mycket mer löd i smällarna helt enkelt. Så det, ja, det har ju blivit lite fint det där. Men de är ju som sagt, de är amerikaner, det är amerikansk strafflagstiftning som gäller där. Och där kommer då naturligtvis det här med åtalseftergifterna in. Om man är behjälplig, så att säga, att i totalsumman av straff på följder då, eller viten eller vad det kan röra sig om, når en högre nivå. Så man kan ju så att säga köpa sig lite strafflindring då genom att hjälpa till. Sånt där då. Och den här thailandssvensken, han skulle ju rent av kanske, ja vad ska man säga. Han kan ju veta något om någonting, vem vet helt enkelt. Och ja, i USA hamnar han ju i alla fall, och vi tänker väl närmast på, eller allra närmast kanske, på att det finns ju en del andra i de här sammanhangen som samtidigt hamnar i, så att säga, rättsliga problem. Och det har man då gjort efter att hovrätten har då ändrat en tingsrättsdom. Och det ser ut som tidsaxlarna på något vis gör gällande att det här var i säck innan det kom i påse, det kan man säga. Så, och återigen, det här med skedmatning, färdiga lösningar och färdiga svar, det är inte utvecklande för någon. Så enkelt är det. Det är inte den utvecklingen att lära sig rabbla en längre innehållsförteckning. Det är inte den som kommer att skapa det bättre samhället. Nej, det är den större förmågan hos individen att själv ta sig framåt och söka information och där utifrån dra egna slutsatser om hur verkligheten är beskaffad. Det är vad som kommer leda samhällsutvecklingen och individerna framåt. Så. Jaha, jag vet inte, det är ju liksom rätt så, ja, mycket som händer nu, och det är rätt mycket som går om igen också. Även om det är lite så här högre tonläge eller gällare kanske, eller mer gällt kanske, eller ja. Trummorna mullrar ju kanske allt dovare då i horisonten, och företrädesvis de här krigstrummorna då. Och ja, i Tunisien så har vi den här president Saied, och han avskedar tjänstemän då på löpande band. Och vad ska man säga? Det är väl så att Tunisien är vad det är, och Tunisien har så vitt är känt varit kolonialiserat, eller koloniserat kan man till och med kan säga. Och ja, det innebär väl att vissa segment av den djupa staten lär ju ha funnits där, och dessutom lär de finnas kvar dessutom, och finns det telefoner så är ju saker som den är, och det är samma telefonbolag som alltid annars. Ja, då är det som det är. Då är det ingenting att diskutera. Och ja, man kan ju säga så här, det börjar ju bli lite tröttsamt då att i då den här alternativmiljön då se liksom hur man närmast hysteriskt undviker de här frågorna. Alltså att beröra det här överhuvudtaget. Det är ju patetiskt. Man kan väl knappast klandra horhuset för att inte ställa sig upp, för nu är det snart ingen jävel på hela jorden som tror att de är någonting annat än vad de är då. Så är det ju. Och ja, men man tycker ju att i alternativmiljön borde det kunna finnas några stycken som klarade av i alla fall, och se liksom att det här är ju ett mönster som hela tiden återkommer, och dessutom vrids fokus hela tiden in mot en gemensam eller punkt då i det här. Det konvergerar liksom från alla håll och kanter nu. Och det kan man ju tycka då liksom att det är inte så här skitsvårt att upptäcka direkt. Och vi har väl vid något enstaka tillfälle sagt då såna här saker som var i svenska även, och ja, alla vägar leder till. Ja, de flera, alltså det är ju jättemånga människor idag som kan vad som finns på Arsenalsgatan 8C alltså.
och som förstår då att man kan faktiskt googla det här och söka bara. Och det verkar ju helt otroligt att de skulle kunna ha fingrarna i så mycket burkar utan att vara inblandade i något dåligt. Det finns bara inte. Så. Och ja, jag vet inte. Det är ju lite sådär halv. Och jag är också sådär, ska jag väl säga så här, att om man nu tror att man kan åstadkomma en utveckling för samhället genom att inte redogöra för de sakliga grunderna, att folk har en, människor, alltså individer, har en tillräcklig förståelse för de sakliga grunderna, utan att det räcker liksom med några högre energier och såna här grejer då. Ja, men då är det som det är, men det arbetet måste göras först och främst. Och sen kan man väl säga så här, att i någon mån så är ju självbetraktelsen alltid enskild. Skulle man kunna höra det nästan på namnet, faktiskt. Och man må ju, så att säga, tycka hur mycket man vill om olika omgivningar, miljöpåverkan och såna här grejer. Men som sagt, det börjar och slutar i individen för mänskligheten. Så är det. Och det går liksom inte att komma undan. Det är bara så. Ja, och som sagt, man lär ju aldrig bli besviken om man inte får ett evigt liv i någon högre energi. Och man kan säga så här, den där typen av resonemang luktar en hel del rädsla för döden, om vi uttrycker det som så lite stillsamt. Det luktar inte någonting som har med en lång och intensiv självkritisk betraktelse att göra. Det gör det inte. Det är så att säga, ja, det är lite populistiskt skulle man kunna säga. Så där då. Jaha. Ålandsbanken och Ernst Bergers fru tvättar miljonerna från Allra, tycker då Fria Tider. Och det kan man ju kanske hålla med om till vissa delar naturligtvis. Och det är klart att Ernst Berger har försökt plocka undan stålar i det här. Men frågan är alltså egentligen då, vad är egentligen Ernst Berger och det här gänget i frågan om Allra? Vad är det för någonting? Är det så att det är Ernst Berger som ligger bakom det, eller är det någon annan som ligger bakom det här? Och sen fick Ernst Berger vara liksom en liten figurant i det här på något vis. Och springa med handdukarna och vattenflaskan. Kan det vara så? Kan det uteslutas att det är på något annat sätt? Mm. Men en högsta domstol och lite samtal kanske. Vi får väl se vad det svenska rättssystemet duger till i den frågan. Det är alldeles säkert på att det kommer mer i den här delen i alla fall. Det är inte färdigt på långa vägar. Det är det inte. Och Ålandsbanken är ju en känd historia. Vi har pratat om Ålandsbanken förr. Och förra året pratade vi ju rätt mycket om Ålandsbanken och det här lilla jippot som var på Åland då. När Bill Clinton dök upp, och i samband med det här Ålandsbankeriet då, så finns det ju en rad olika andra verksamheter då kopplat till den här figuren på Åland. Och det finns bland annat barnhem på Grönland och så vidare. Den här gamla vanliga fina typen av verksamhet som inte alldeles sällan innehåller en del, ja, moralisk tvivelaktighet, alltså för att uttrycka lite jordblygt kanske. Ja, och sådär. Jaha, vad ska man säga om att stjärnan är i farten? Jag vet inte, jag tycker det var konstigt att de valde just den här bilden, för det är ju som en, ja, den är väldigt lik en annan bild på stjärnan som finns någon annanstans i, ja, på Vikbolandet. Och ja, ska jag säga, vad sägs om OS i Norrköping? Då säger stjärnan, och han vill ha det 2036. Och det är ju lite speciellt får man ju faktiskt säga. För då har ju jorden gått under enligt den här miljösekten då. Som finns då, eller klimatsekten ska vi ju kalla dem för då. För att vara rättvisa då. Mm. Och man får väl ändå tillstå att Norrköping, som är en gammal känd handelsplats och då hemmabana för då Louis De Geer och ja, gamla Axel till exempel. Ja, det är trevliga typer. Och ja, vad ska vi säga? I de sammanhanget så finns det ju, det sitter ju inte i tapeterna som vi brukar säga, det sitter i själva grunden till byggnationen.
i den meningen. Och det är ju vad det är, naturligtvis. Och när det gäller stjärnan så kan man väl säga att han är ju en fantastisk figur på det sättet. Att det finns ju inte ett svartbygge som kan vara tillräckligt stort ens för att han inte ska kunna vända bort det där till slut i alla fall, så att det blir som det ska. För de som tycker om att hålla på med varghägn och sådana här grejer och kanske hålla på med lite vargexperiment kanske till och med. Det återstår väl att se, men den här boken om varghanteringen på Kolmården var väl ändå liksom rätt beskrivande skulle man kunna säga. Och hanteringen som Kolmården hade av den här förloppen, den var också som den var helt enkelt. Men det gjorde tydligen ingenting alltså. Det fanns ingen miljö- och hälsoskyddsförvaltning som... Nej, fanns det inte. Inte i Norrköpings kommun i vart fall. Fast där å andra sidan är ju faktiskt Karin Jonsson och Magnus Ek och... Ja, jag vet inte om Magnus Ek är kvar. Och jag vet inte om Reidar är kvar heller för övrigt. Men de är ju ett litet grant gäng alltså. Det är ju inte så mycket med partier och sånt där. Det har man ju, den där typen av lärde har man ju struntat i för bra länge sedan där alltså. Det är ju liksom inte aktuellt. Där har man liksom en politisk adel så det räcker och blir över. Och ja, intressant att se att stjärnan drar till med det här. Man kan väl säga att det var väl bland de mest korkade som vi har hört någonsin. Och vi får väl hoppas att det går åt helvete helt enkelt. Som den här Lasse Tengby var det, va? Så när jag ringde in P1 en gång så sa jag, ja, tjura som en jävla bölkärring liksom. Ja, och ja, jag vet inte vad man ska säga om det där. Stjärnan har ju gammal parti, eller så att säga politisk sekreterare åt Göran Persson. Han är ju liksom en djupstatssosse liksom. Så det räcker och blir över alltså. Han kan gången helt enkelt, det är bara så. Och att han ser så där ut, det har han ju odlat också. Han är ju värre än Anders Lindberg på odlarna myten om sig själv liksom. Det är bara helt klart. Så, och han har varit med i, ja, jag vet inte hur länge. Just nu, 5 vargvalpar på tal om stjärnan då. Födda i södra Sverige, ett möjligt geografiskt rekord, skriver ingen mindre än Marcus Oskarsson. Och det är naturligtvis otroligt. Speciellt med det här Kolmården-projektet då i de sammanhangen. Men det kan vi lämna därhen för det lär ju visa upp sig hur det är med den saken. Och ja, men det är ju ändå anmärkningsvärt kan man tycka då att Marcus Oskarsson är den som står för de här analyserna då gällande vargens varande eller inte varande i det här landet. Och jag vet inte om det har gjorts några miljöutredningar på eventuella förekomster och omfattningar på den här förekomsten och så vidare. Vad som är ett rimligt antal i de sammanhangen. Och ja, man kan väl säga så här, det här med de här hybriderna som springer omkring och att det till och med är molosserhund inblandad i de här vargarna då. Så det säger ju en hel del om vad det här handlar om alltså. Det kan man ju säga. Det kan man ju säga i alla fall. Och det säger ju allt som behöver sägas i och för sig då, sådär, faktiskt. Ja, och i techjättarnas värld så blir det bara bättre och det går runt några varv här som en makalös manik. Och techjättarna ställer då krav i USA att de anställda måste vaccinera sig. Och ja, det blir ju så att hela det amerikanska rättssystemet och techjättarna hamnar i just av verkligheten på en gång naturligtvis. Det är ju så att det finns ju då, vad ska man säga, konventioner då i olika sammanhang, internationella sammanhang har kommit överens om att det här gäller till exempel. Man får inte hålla på att stoppa kemikalier som hur som helst i folk, så där man tycker det är roligt liksom, eller man tycker det är intressant, eller man vill tjäna pengar eller sådär, det går inte. Så får man inte göra, det är liksom, det är inte okej. Okay. Enligt några som helst rättssystem värda namnet och naturligtvis inte det svenska då. Och just nu inte så många andra heller verkar det som. Därför att det som techjättarna säger då liksom att nu ska ni vaccinera er, annars får ni inte arbeta här. Ja, det är diskriminering alldeles säkert. Alldeles säkert. Och eftersom då rättssystemet i sig inte har slagit bakut i den frågan.
då är det som det är med rättssystemet. Och det handlar ju ofta om rättssystemen, och inte minst i svenska fallet då handlar det väldigt mycket om det svenska rättssystemet rent utav. Och jag tror faktiskt att vi har poängterat det här ganska noga, och jag är som sagt lite fundersam på varför inte fler alternativa kanaler. Nu ska inte jag säga att jag jobbar ihjäl mig på att följa alternativa kanaler, men jag brukar åtminstone få det skickat till mig varje gång någon säger någonting om någonting. Så jag får nästan alltid en liten recension så här, så kan jag titta exakt vad det är sen. Då ska jag leta igenom 10 timmar med sånt där hela tiden. Men i alla fall så, det verkar ju lite sådär speciellt nu. Alltså det är ju, det är för det kommer ju att landa på ett och samma ställe där det måste landa. Och då är det jävla märkligt att man inte så att säga kan svälja den stoltheten i så fall, om man märker att man faktiskt har varit ute och cyklat lite i de sammanhangen. Det är lite speciellt. Det kan man tycka. Och då är det ju nästan som man undrar, vad fan beror det på egentligen? Det kan ju bara vara, är det ena eller andra liksom? Ja, det där är konstigt. Intressant. Och det kan man kanske, ja, hålla ögonen på helt enkelt. Det är många som känner sig kallade uppenbarligen av en eller annan anledning. Så är det ju. Oro för brist på arbetskraft i norr. De vill se flyttbidrag då, tycker man. Och ja, man behöver då 100 000 personer ungefär för att tillgodose arbetsmarknadens krav då, eller efterfrågan. Eller kraven, eller efterfrågan på arbetskraft alltså. Och ja, vad ska vi säga? Naturligtvis, de som är emot det här, de vill då göra gällande att då blir det liksom en negativ stämpel på Norrland då, eftersom måste man betala för folk. Men vi är ju inte riktigt på den nivån då, kan vi säga, också samtidigt där man så att säga har råd med den typen av bevekelsegrunder längre. Och nu måste man ha ut pengar i realekonomin, och då är vi åter tillbaka i det där att om man inte tar hänsyn till grunderna här, till exempel vad innebär eller vad består det moderna kriget av för några parametrar och till vilken omfattning, hur går de här parametrarna i varandra, hur är de integrerade, vilken konsekvens blir vad för respektive parameter med en åtgärd då. Och så vidare så här. Och vad är då i ekonomisammanhang då? Vad är pengar? Och vad för det med sig för effekter? Eller för utvecklingseffekter ska vi snarare säga. För hela det moderna kriget till exempel. Varför ser det ut som det gör nu? Av vilken anledning? Alltså man måste förstå fundamenta i det här. För att man ska kunna göra en analys värd namnet. Och nu börjar man komma fram till den delen där så att säga kärnvapenfrågan eller atomskräcken eller kärnvapenskräcken börjar att lyftas. Ja, men om man inte har lyckats begripa på alla de här åren nu att det är något lurt med det här, hur man resonerar kring det här i militära termer. Men då, det är lika illa som att inte förstå det här konceptet med vad pengar är för någonting. Och vad det för med sig för effekter i olika sammanhang. Och det här är lika illa i sin tur som att inte förstå telekominfrastrukturens betydelse för informationshanteringen som komponent i det moderna kriget. Det är ju liksom, alltså en del grejer måste man bara fatta. Det är bara så. Och det är alltså ingen slump att amerikanska justitiedepartementet har tagit befäl eller tagit kontroll över Ericsson i november 19, eller 2019 ska jag säga då. Ja. Det är ingen tillfällighet. Och sen måste man förstå att utan någon jävla telekominfrastruktur och kontroll över Ericsson, ja, men då är det vad det är. Men när man har den kontrollen å andra sidan, då är bankerna så lagom uppkäftiga. Det är inte så mycket att kaxa om längre. Det har man visat med otaliga exempel här, eller låtit
någon annan visa så att säga. För det är ju oftast det som är det modus operandi man använder då, att man låter så att säga, ja, om vi ska kalla det för fienden då, eller motsvarande då, eller den djupa staten i det här fallet då. Man låter den djupa staten själv exponera sina syften och beteenden för att skapa en optik. Så att människor ska förstå vad det här är för någonting, vad det här varit för någonting, hur länge det här funnits och vad har det syfte, vad har de gjort egentligen, ställt till med över tid. Det är inte länder mot länder. Men det är en global företeelse som agerar internationellt till början av dagen. Att då ge fan i de här funktionerna som är bärande för hela resonemanget i det. Jag menar, och sen tror att man ska sitta med galaktiska rådet och ja, djävulsdyrkarna hit och satanisterna dit och bla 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 liksom. Ja, man kan kort sagt säga så här, de gör inte så där väldigt mycket på hela taget utan hänsyn till det moderna krigets komponenter. Det är bara säkert så alltså. Och det är alldeles säkert att det här med, de är ekonomiskt beroende, det är alldeles säkert. Det är så bara. Det kan svida i skinnen, men det är så. Faktiskt. Och det är klart att svensken i allmänhet med en kosthållning på snorkråkor och folköl och allsång på Skansen, de, ja, vad ska man säga? Det är ju en bit kvar alltså på många håll. Absolut. Men å andra sidan så är det som jag sagt tidigare också. Det finns lite svensk stål, inte bara i de numera urgrävda berggrunderna, tänkte jag säga, men det sa jag inte. Ja, då skulle någon bara flika in att de grävde visst för djupt och släppte loss en ondska som aldrig skulle släppts lös och så vidare. Och alla skulle tänka då på Balrog och sådär, men det var inte det jag menade, det var inte det jag skulle till. Nu sa jag det i alla fall. Sådär då. Ja, och världens största koppargruva nära steget. Vi tänker att det kommer så här i bra i ordning, eller hur, lärt hela tiden. Som faktiskt så. Det är snudd som man tror man sitter och repar det här faktiskt själv. Nej, men det är liksom, det är samma jävla simpla tankekedjor, höll jag på att säga. Men det är samma mönster i tanken hela tiden. Så det är därför det går ju igen, liksom. Det är ju inget annat. Och ja, som sagt, världens största koppargruva nära strejk. Och ja, den ligger i Chile. Och vi skriver bara blygt då att kan det finnas inblandning av the usual suspects. Man får alltså inga poäng eller vinner någon tävling för att klara av att googla Chile, Ericsson eller Chile, ABB eller Chile och Atlas Copco eller Chile och någonting annat. Och man kan nästan få ett poäng om man lyckas räkna upp några andra företag än de som är kopplade till investorsfären i Chile, kan man ju nästan säga då. Så om man vill vara elak, och detsamma gäller naturligtvis för Argentina och nästan hela, ja, den världsdelen då, den kontinenten i alla fall. Ja, det är ju lite sådär speciellt, och det här med koppar är ju en rätt så intressant pryl i så mått att den går, det är ju faktiskt användbart på ett helt annat sätt än vad silver och guld är då. Och man får väl säga det här med att lagra värde då, det är ju någonting väldigt intressant och ett intressant fenomen att betrakta hur människor ser på sig själva i förhållande till det. Och där kan man ju säga att det syns ganska tydligt då. Och det är väl inte sällan så att människor inte riktigt förstår det. Om man är så att säga en hängiven beundrare av ädla metaller och deras förmåga att skapa lycka, då fanns det en då som beskrivande saga en gång, va. Och det var en lirare då som, ja, han var kung och sådär. Han var väl hyfsat materiellt orienterad. Så han ville ha guld och sådär. Men det var ju svårsmält kom han på med tiden då. När han, så att säga, ja, allt han rörde vi blev guld och sådär. Men ja, och så vidare. Så går den här historien vidare och så vidare. Men så i alla fall då så fick han väldigt långa öron på slutet. Därför, ja, de var, så att säga, ja, som ett tecken på hans stora förmåga. På att, till att utvecklas moraliskt då, skulle vi kunna säga då, om man är lite torrt kanske. Ja, men i alla fall, det här är ju någonting som, det är ju någonting som är gammalt, alltså man vet att det där är ju liksom inget bra tecken på det, alltså som guld och girighet verkar på något vis komma liksom lite sådär. Ja, de hänger ihop, de gillar varandra lite grann, de två begreppen. Och det kan man ju faktiskt tänka sig att några, så att säga, mer
moraliskt välvuxna människor kan ju faktiskt konstatera då att det där är ju för jävla värst alltså. Det går inte att äta eller? Och som sagt, någon gång försökte jag vara sedelärande för de ganska glupska sönerna då i de sammanhangen, de som kan äta rätt mycket då. Sådär, och ja, man sa en gång så här att just nu kanske man får väldigt mycket hamburgare för guld då. Och, ja, det kommer en tid någon gång i alla fall så. Då kommer man få väldigt mycket guld för hamburgare. Om man ska göra någon metafor då. Sådär. Och ja, lite så är det ju faktiskt. Det är tid nu när den här världens största koppargruva går i strejk. Det är, koppar är en sån handelsvara eller vara faktiskt som inte har bara den funktionen att den lagrar värde på det sättet. Den har ju liksom användbarhet då i det här. Och det kanske är mera viktigt när man tänker efter lite och betraktar det. Och tänker och säger, vad syftar det här till? Vad skapar det här för effekter på sikt? För vem? För samhället? För individen? Och så vidare och så vidare. Och, så här. Och man kan väl säga så här att när man säger som kryptovaluta till exempel, det är ju en sån klassisk grej alltså. Den bygger ju på att folk tror att den har ett värde. Man kan ju säga så här, att, nej men, och det, men det gör ju alla andra fiatvalutor också säger man då och blandar hej vad det går mellan begreppen och sådär. Men så är det ju inte riktigt. Alltså, det största värde som ett land kan producera, och nu är det här är en av anledningarna till att man faktiskt ska ha länder. Så, inte, alltså, inte bara av kultur, sociala skäl eller socialkulturella skäl, utan faktiskt, och inte bara för språkligheten heller, utan det finns ju några andra poänger också, bland annat så är det politiska skicket är ju en sån grej, om vi nu leker med tanken att vi lyckas åstadkomma, då det gör vi naturligtvis med tiden, men att vi så här bara pang gör det, så kan man ju säga så här då att de, alltså, vad är det högsta värde som ett land kan representera? Ja, det är det gemensamt tagna ansvaret. Det är det ju. Och därför finns det ju också så att säga, en så att säga, instinktiv reaktion hos de här människorna som är då kanske ja, moraliskt småvuxna. Alltså, de är ju ute direkt för att det är inte något vi ska sträva efter att få ett så bra taget gemensamt ansvar som möjligt. Det är ingen strävan vi ska försöka nå, alltså, eller hålla på med överhuvudtaget, alltså. Utan utgångspunkten är att alla ska lura alla. För det är så de uppfattar det. Ja, de kommer ändå att lura, så hur vet du det då, i så fall? Och vad utgår du egentligen från när du säger att det är så? Du utgår från att du är den moraliskt mest högresta människa på jorden, alla andra sämre än dig, och du har varit där de har varit och utvecklats så långt, så att ja. Annars kan man få intrycket av att en människa som säger så faktiskt, ja, inte är vad den utger sig för att vara, skulle jag kunna säga lite snällt då. Det räcker väl så kanske. Jaha, kan ädelmetallerna fortsätta att skina alltså? Och det här med bruksvärdet är som det är och ja... I år är det bara kopparn som går lite bra, det andra går lite si och så, för det är ju faktiskt ungefär som den här liran som fick åsneöron då, och det susar i vassen, eller susar i säven och så, eller hur man sa. Det där är ju en, alltså det här Midas-historien, alltså det kan ni ju faktiskt läsa igenom, det är ju lite tänkvärt alltså, så. Och då kan man ju tänka att det här är ju inte exakt nytt alltså, det är inte från i höstas eller tidiga våras eller sådär. Det är lite äldre än så. Alltså. Ja. Kina fängslar frispråkig miljardär. Och det kan man ju tycka är lite sådär speciellt kanske. Och en av de här mest speciella grejerna är hur man så liksom rätt så ohämmat bara beskriver det här liksom, som att det här är jävla diktaturfasoner och så vidare, och den stenhårda kommunistregimen alltså, den är ju jävla svin alltså, de trakasserar och torterar medborgarna till höger och vänster och hit och dit och ja,
Det är bara svin där helt enkelt. Ja, och då kan man tänka sig vem som har satt upp det största övervakningssystemet där till exempel. Vem sitter i Shanghais borgmästares råd och så vidare. Vem sitter i styrelsen på Alibaba och så vidare. Och sen måste man ju, då, när man tittar på de här grejerna så måste man ju fatta då liksom att men det verkar fan lite grann ändå som att den djupa staten kanske finns i Kina. Och så tänker man så här, och då sa de ingenting om Kina. Kina sa då förresten ingenting om någonting. Jo, men han sa någonting om det här med brutalt vis inre svenskar och trevliga upplevelser och nej, riktigt så var det inte, va? Den senaste tidens tråkighet, senaste tidens tråkigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kina senare. Så var det ju naturligtvis. Ja, och så vidare. Nu var det löjligt där. Men, ja. Men den här frispråkige miljardären då sådär, och det är klart att då drar man ju till något sånt där, vad den här liran egentligen håller på med, det har vi ingen aning om whatsoever, varken från kinesiskt håll eller från svenska mediers sida. Och så mycket kan man ju säga, Dagens Industri är ju kanske inte de som ska bära vattnet som man vill ha kvar i alla fall. Det läcker. Alltså, det är bara skit. Och ja, vad ska man säga? Det var ju en otrolig bedrift alltså ändå. För den här killen, han börjar liksom på en lerig åker någonstans i obygden på Kina. Och byggde upp då landets största privata jordbruksimperium, mer eller mindre då. Ja, i stenhård kommunistdiktatur. Det bara blev så. Och han hade ingen hjälp eller? Han hade ingen uppbackning av någon. Alltså det här är en snubbe som får Jack Ma, som visserligen hade Josef Tsai, men ändå, men ja, som får Jack Ma och framstår som, ja, inte särskilt handlingskraftig helt enkelt. Det här var grabben alltså. Det gjorde han alltså, mitt under brinnande stenhårda kommunistdiktatur så gjorde han det här. Jaha. Så konstigt. Är det inte konstigt att de får hålla på med de här monopolen, privata monopolen, i den här brinnande kommunistdiktaturen? Och att när det här börjar stramas åt och det blir inte lika roligt för de här miljardärerna längre, då börjar det skränas igen. Ja, ni hajar ju själva. Det här är ju liksom, det är ju för barn. Det är för barn alltså. Det är för, nu är det som jag sa från början alltså. Man tycker ju ändå, alltså det skulle väl ändå inte behövas. Nu är det väl ändå rätt klart, va? Ja, men det är det inte. Det är det inte alltså. Det kommer att krävas mycket mer. Vi kommer att få se ännu mera helt idiotiska rubriksättningar. Alltså, Gud hjälp oss. I alla fall då. Det var inte så religiöst, men ändå. Allt är Gud. Gud är allt. Myanmar kan bli ett superspridar land. Och det kan vi väl hoppas på att det blir. Vad som kan sprida sig därifrån är till exempel demokrati i en annan form än vad västerlandet har upplevt hittills. Det saknas inte förutsättningar precis med valfusk och dominionmaskiner och konstitutionella grunder för militären att intervenera. Man har till och med en Nobelpristagare på före detta statschefsposten och så vidare. Man har Carl Bildt också det här, och det finns alla ingredienserna för att koka en riktigt ful och äcklig soppa made in Sweden. Sådär. Och ja, det här superspridandet, det vill man ju då i Omni som är under mysig stackelpåverkan. Då naturligtvis göra, man vill ju i alla fall det ska tolkas som att det är covidiotin då, alltså som i det här sammanhanget. Nu vet inte jag vilken rad det är på, om vi är på epsilon-nivå på mutationen eller den här dagen. Eller är det flavor of the week kanske? Jag tyckte det var en om dagen här förleden, men det kanske inte var fel. Ja. Och ja, någonting kommer att spridas från Myanmar, så är det alldeles, alldeles säkert. Och jo, underlivsporslinet Biden, han tycker att Ryssland har kärnvapen, olja och inga annat. Och ja, ryssarna kunde ju tagga ner egentligen och säga att ja, USA har underlivsporslinet och det räcker så bra. Det går till sig.
Putin sitter på toppen av en ekonomi som har kärnvapen och olja, men ingenting annat alltså. Och talet fick kritik från Kreml som sa att USA knappast är en partner utan snarare en motståndare. Och det är klart att nu är det ju dags att riva lite av förtroendet här och börja trumma lite för att vi måste faktiskt rusta upp rätt rejält alltså. Och nu när vi har en ekonomi i snart fritt fall va, så är det bästa vi kan göra faktiskt det är att investera alla offentliga pengar i kärnvapen. Det måste vara det bästa. Det kommer alla amerikaner att förstå i alla fall och hur det är med den saken. Och ja, är det det som krävs för att de ska förstå det? Ja, då får man ju naturligtvis visa att det är så. Då får man ställa den situationen som ett fullbordat faktum framför dem. Ja, nu gör vi det då. Eller? Ja, så alltså. Optiken igen. Det är tanken här i den här planeringen som leder vidare. Och ja... Cementkrisen kan skaka hela ekonomin, agera nu, säger då olika parter. Och Ibrahim Baylan är en förtroendegivande person, det tror jag alla har konstaterat vid det här laget. Och jag vet inte riktigt, det är klart det kan skaka hela ekonomin, men man kan ju tänka sig en rad andra olika scenarier i det här också. Man måste ju pumpa den här kalkbrottet torrt och det ligger under havsytan då och till exempel och... Sen är frågan om den här betongen är den bästa möjliga. Kan det vara så att det här med grafenet kan vara en del i det här med att få en otroligt mycket starkare betong och man behöver kanske inte samma volymer helt enkelt längre. Kan vara så. Kan vara massa olika sådana parametrar i det här. Men en sak är i alla fall helt säker. Det är att Cementa har inte skött hanteringen av tillståndsansökningen alltså på det sätt de borde ha gjort och det kan knappast vara en slump. Man skulle kunna säga att MSB borde ju faktiskt ha som tjänsteåliggande och se till att, att det kan inte bli konsekvenser då som att hela svenska samhället går på öronen. Och det måste ju i sådana fall, det måste ju finnas en riskanalys på den frågan alltså, eller på det ja, caset eller utfallet här. Alltså, vad kan det här hända? Vad händer till exempel om man, jag menar, är det så där lätt att stänga ner hela svenska industrin? Ja, men då kan man ju säga så här, då måste det ju ganska så säkert vara ett intresse för totalförsvaret. Så. Då måste man ju liksom, det måste ju finnas oerhörda mängder människor inne på Cementa då i så fall som måste vara säkerhetsklassade för att de här inte ska så att säga den här organisationen, den här strukturen ska bli infiltrerad av främmande makt då, om vi nu leker med tanken att kulissen inte finns utan vi lever i den vanföreställningen då att det här som tidningarna säger är sant och det finns ingen djupstat som verkar över nationsgränser lite fritt så där hur som helst och har tillgång till lite allt möjligt här och var va? Och alla telefonerna dessutom och inte sällan kraftförsörjningen. Ja, men hur som helst så måste ju det här någonstans ha beaktats. Det kan inte komma som en hel överraskning så här. Nej, de glömde skicka in ansökan eller de gjorde en ofullkomlig ansökan. Det är full mellan stolarna. Sånt händer ju naturligtvis inte i det här. Det gör det ju inte. Så det här har ju tillkommit av en annan anledning. Vilken än var de onde då. För vi inte går händelserna i förväg så mycket. Och nu måste man agera nu, säger man då på debatt i Expressen. Och det är ju lite speciellt får man säga nu, att det är liksom, ja. Och för att visa då hur speciellt det här egentligen är, då man, har man å ena sidan, då har man då det svenska samhällets ekonomiska fortlevnad eller fortbestånd då, eller bestående då. Det är i ena vågskolan så. Å andra sidan så har vi OS då, den befolkningen tycker liksom att ja, men det här är ju fan mycket mer intressant alltså. Det är bättre att titta på tv om det, med det här alltså. Så. Och det är inte helt säkert hela tiden alltså det här att det är den typen av så att säga, inställning som landet eller befolkningen då gynnas av att ha på lång sikt. Det kan faktiskt vara lite dumt att tänka på det viset. Det fanns en annan saga, det var någon jävla syrsa där. Eller hur det var, va?
Var inte det? Man kan ju undra varför alla de här fablerna sagna, vad tanken med de här egentligen? Var det bara liksom ingenting? Det fanns ingen sensmoral eller så. När försvann då begreppet sensmoral i befolkningens medvetande? Men vad som såg till det? Hade det med språkvården att göra kanske? Varför är inte det ett allmänt ord längre? Det är liksom ordsnobberi jag använder det. Varför har det blivit så för? Ju bättre språkligt bruk, eller ju bättre språkbruk, desto mer språksnobberi är det okej att tycka nu alltså. Jaha. Ja, det är speciellt. Hur som helst, Australien isolerar 63 idrottare efter covid-besked då. Och ja, vad ska man säga? Det var väl bra då för herr Duplantis kanske. Och det säger väl kanske någonting om den här covidiotin är så jävla livsfarlig. Så varför inte bara dra igen hela skiten? Vad är liksom poängen? Vad är vinsten? Vad är nyttan? Här har vi dödsmördar förintar sjukdomen då som ja, hela världen och ekonomin går på knä i alla fall. Sådär, men nej, ja i alla fall. Då kan vi ju säga så här. Och anledning till att man fortsätter att hålla på med de här lekarna då är i verkligheten vad? Vad är anledningen? Det går inte att förklara. Nej. Men det fortsätter ändå. Tills dess att människor förstår att det där är vad det är. Det är bara konstaterat. Eller rättare sagt att tillräckligt många förstår att det där jävla tramset. Det går att leva hur bra som helst utan faktiskt. Det är inte ens viktigt. Alltså... folk vill gärna hålla på med det, men det blir allvarligt när det så att säga interfererar med samhällsintressena. Och om nu samhällsintressena är då det som ska gå före, ja, men som till exempel samhällets säkerhet eller whatever, ekonomi eller sådär kanske. Men varför blir det så här då? Det är ju OS inte ens någon fråga, det var stäng skiten. Det är då genistjärnan kommer in och börjar glimma på himlen. Med svintot liksom. Stående åt alla håll. Och Freddie Mercury mustaschen liksom. Ja, det är lite sådär. Jaha, och vi har då naturligtvis en ny idé om hur det ser ut med vårt vaccinationsbehov. Och ja, 90% behöver vaccineras, även omyndiga då. Tycker en herr Britton där. Det där namnet är ju som det är va. Och man kan säga så den som orkar googla lite så där kan ju tycka då liksom vad fan. Ja, så. Det blir lite gratis på traven då kan man säga. Och så är det naturligtvis alltså det här med att man ska vaccinera omyndiga och så vidare, det är ju vad det är och det här är ju inte så här jättebra att stoppa otestade grejer i ja. Människor sådär, massa olika kemikalier hit och dit och ja, vidare kan man väl säga att det kommer att bli rätt så spetsigt på slutet i det här faktiskt och det är inte trovärdigt att herr Britton här inte är så att säga införstådd med den saken, det är inte så att han gör det här av det så att säga uppenbara skälet eller vad man ska säga. Det är inte därför han gör det där. Och det han kan naturligtvis inte vara något annat än det han alla kan räkna ut och se vad han är genom att bara googla. Så det han fyller alla kriterier för att säga exakt som man säger just nu i den rollen. Alltså. Så är det. Det är planerat noga. Man har inte glömt liksom några grejer och halvdant sådär. Alltså. Man har tänkt till. Ja. Kryssningsfartygen fick inte lägga till i, ja, för hård vind då. Det vart mördarvirusorkan då i Visby och jag vet inte om Visby ens finns kvar. Jag fick visserligen ja, något mess därifrån i morse och ja,
röken steg i alla fall ur kalkbruket då i Slite. Så var det mycket, var det i alla fall bestämt. Och i övrigt verkade Gotland ligga kvar där man senast såg det. Vid en överflygning eller sådär. De hade inte flyttat på sig så mycket i den hårda vinden och sådär. Och ja, det är ju, det var hårda, kraftiga vindar som väntades under dagen. Jag vet inte om det dök upp överhuvudtaget. Det var mycket som så att säga gick i stå under gårdagen när det gäller den här väderleken som skulle riva upp hela himlen och helvetet. Samtidigt alltså, det får man ju säga. Men det blev så där tror jag. Det, ja, nu ska vi inte säga. Det är klart att nu vet vi ju att man håller på med så att säga, ja, vädermodifikation då. Det är ju klart. Det har man ju erkänt då sådär. Men frågan är alltså vilken omfattning det här har förevarit tidigare då. Vad har skett egentligen? Hur mycket har man kunnat göra? Vilka effekter? Hur stora skillnader man kan göra? Och kanske framförallt så här, hur mycket lokal precision har man förmått att skapa? Och då kan man säga så här, som i all militär verksamhet eller nästan all verksamhet överhuvudtaget, kan man säga så här att medel föder motmedel, och så är det ju naturligtvis även med sådana här vädervapen. Så är det givetvis, det är ju ingen som är så här superroad av att få sitt väder hemma trakasserat av någon illvillig jävel som säljer det ena eller andra och ska tjäna på det. Det, så är det ju. Så det blir ju naturligtvis också så att det blir ju motmedel till de här vädervapnen. De kan man ju så att säga, de vädervapnen kan man ju använda och så att säga flytta på också, då kan man säga så här. Ge en geografisk anpassning som bättre gynnar det egna intresset, som till och med kan vara det allmännas bästa intresse. Så. Det var inte rakt ut i alla fall, men ändå inte så tydligt. Jaha, det är på tal om Gotland och inte förtöja i hamnen. Jaha, Macron drunknar i blommor på Tahiti, men är det här supervirala klippet på allvar? Ja, så alltså det där är ju lite sådär olika, och ja, det blev lite olika travesteringar kring det här med sagt med vård i blommen sint med Marlene Dietrich, tyckte Conny var en bra association där. Och ja, jag skrev ju själv då, where have all the flowers gone och sådär, men ja, sådär, det där är nog lite så, och det här med franska Polynesien där, det är nog lite udda så. Och i de sammanhangen ska man kanske inte helt glömma bort den franska rollen i Afrika. Och den så att säga beskattning som den franska staten har utövat på olika länder och regioner. Och man ska heller inte glömma bort de afrikanska centralbankernas roll i det här. Och ja, om inte bankerna i länderna anpassar sig till centralbanken, då kommer det sanktioner. Så. Och så dessutom kommer det freds- och demokratiutveckling som ett brev på posten. Det kan man också tänka. Det är alltid samma strukturella modus operandi, det är samma parter och så vidare och så vidare och så vidare. Det är inte kosmiska galaktiska rådet eller djävulusiska bloddrickar lalala och så vidare. Det är inte dem alltså. Inte den här gången heller. Det som Steve Bannon sa angående valfusket. Det är inte frimurarna, det är inte de här, det är inte de där och så vidare. Nej, det är inte dem, nej. Och de går dessutom, och även om det var dem då, så vilka är det då liksom? Är det inte det personer bara? Individer? Vad är det man ska lagföra för dem? Ska man ta en organisation då? Och skulle man i Nürnberg, skulle man ha gjort så här? Man skulle ha avrättat alla som tillhörde vad? SS? De reguljära enheterna? Totenkopfdivision? Eller Gestapo? Eller vilka? Eller skulle man varenda en? Eller skulle man ingen? Eller hur? Det går ju inte att hålla på det här viset alltså. Det finns människor och det finns beteenden. Och människor finns bara som individer. Punkt slut. Det här med kollektiva grejer alltså. Det är bara mycket, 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 mycket små barn. Eller så att säga, ja, vad ska jag säga? Moraliskt väldigt småväxta människor. Som hänger sig åt det där. Med att peka på grupper. I den delen.
Det är ett också ett sådant säkert symptom. Och det är ju lite så grann sådär att man vill ju gärna då att det här som ska föreställa då dolt motstånd och så vidare, eller de här som håller på med någonting de inte menar egentligen i de här sammanhangen då, inom den här alternativrörelsen. Och man tycker ju någonstans, så nu får de fan skärpa till argumenten en smula. Om inte annat så för pedagogiska exemplets skull. Det är önskvärt liksom. Det kan inte bli liksom som det blir med trollen på min Facebook-sida liksom. Där alla känner igen liksom standardtrollet liksom. Och liksom mönstret, hur man liksom profilens utseende och ja, den taskiga svenskan och eller språkbehandlingen och så vidare. Så här. Det blir för billigt alltså. Och det är lite, ja, och därför vet vi också nu att vi har kommit så långt fram att ja, ingen bryr sig, utan ja, det är, man tar det för vad det är helt enkelt. Och som sagt, det här med Frankrike är mycket ägnat att väcka tankar kring den historiska delen av det här. Hur det har sett ut egentligen. Hur har Frankrikes roll sett ut under till exempel 30-talet? Alltså under mellankrigstiden. Eller det som i Tyskland var interregnum då. Vad hände där egentligen då? Vem gjorde vilka stora grejer? Och vad hände med premiärministern och så vidare? Hade han någon roll i något sammanhang med banksystemet till exempel? Hade banksystemen någonting att göra med världsekonomin vid det tillfället? Fanns det till och med omnämnt i någon bok eller flera böcker kanske? Till och med, ja. Sådana här saker alltså. Var de här gamla krygbolagen inblandade på något sätt i olika saker? Hade de en roll då alltså? Eller hade de inte det? Ja, riktigt så enkelt som att bara säga förklara det här med Ivar Kryger så tror att alla ska fatta allting. Det var det ju uppenbarligen inte, så kan vi säga så här. Hur som helst, i Sverige och vad säger Greta? Jo, osäker framtid för hjortronen, myrar och humlor hotade. Ja, det kan man ju undra vad Greta säger om. Det är ju naturligtvis så att det måste vara klimatet, och vad det här med klimatet är för någonting, det återstår väl lite grann att reda ut, skulle man kunna säga lite snällt. Om man vill vara hygglig mot Greta, det känns inte alltid som att det är det mest nödvändiga. Och ja, vad ska vi säga, New York Times, de suddar då ett tweet som kallar Trump-supportrar för enemies of the states, alltså statens fiender då. Och ja, vad ska vi säga, det är billig polariseringspropaganda såklart, och ja, den går ju inte hem, den skjuter inte, ja, det är rätt i sida med fel i kommun skulle man ju säga i artillerisammanhang kanske, men över en ja, som resultat av en ganska misslyckad skjutning skulle man kunna säga då, men ja, ungefär så, det här skjuter lite snett, lite väl snett för skans, ja, enemies of the state. Förenar ner liksom. Ja, men eller hur liksom. Ja, ja, det ser man. Det är fantastiskt. Jaha, och Amerika är inte längre än ett land som så att säga står upp för det fria talet eller yttrandefriheten. Och man har utvecklats till, ja, en av historiens värsta auktoritära massövervakningsstater, och det är ju lite speciellt så här. Det är, när det här kommer nu i så att säga samma sjok som allt det här andra kommer, då kan vi ju konstatera då att då är vi inne på det som vi nämnde förra gången då, att eller senaste myset, att nu börjar man ju mätta det här, nu ser man hur det här går ut på bredden så. Och alltså hur strategin bakom informationsflödet är upplagd. Så det ser man mönstret i det här. Och det är där i det flödet man ska leta efter trendbrotten. Då. När byter man så att säga utvecklingsriktning på något håll sådär? När kommer en information som kommer dra med sig de andra till en annan vinkel eller ur ett annat perspektiv då? Det är ju liksom det som är själva prylen som bildar mönstret då. Jaha, och nu är den här mättningsverksamheten igång då, och det travar ju på bara med grejer. Och ja, vad ska vi säga? Man, så ska man säga, där ISS-prylen då, och rymden,
Samtidigt så bryter man det där då efter hur länge som helst. Och vem vet hur mycket teater det har varit i det här egentligen? Ur olika perspektiv. Det har ju någonstans alltid gått ut på att upprätthålla en kuliss som båda parter av kulissen har medverkat i. Eller till, ska jag säga. Upprätthållandet av. Då. Ja, så. Den eviga rymdfrågan alltså. Och jaha, i, ja vad ska man säga egentligen, det är också sådär att därför lämnar investeringarna Sverige, och det här är ju någon sån här grej som är lite speciellt alltså, minst sagt. Det är speciellt och det är ju möjligt att man kan så att säga få folk med på ta deras girighet som verktyg för att så att säga kliva vidare, men ja, och det måste man naturligtvis göra också, för man måste ju få med dem också till slut så, och ja, långa och komplicerade tillståndsprocesser riskerar att leda till att allt fler företag kommer att lämna Sverige då, menar man då, och det är väl kanske, ja, det höll jag på att säga, må vara som det är med den saken, men det handlar om det svenska rättssystemet i alla fall då naturligtvis. Det här systemet med de här långa och komplicerade tillståndsprocesserna, det är naturligtvis så att de som har, ja, och då drar ju naturligtvis då halva gänget till med, ah, nu har jag partibok med sossarna liksom. Ja, eller hur? Mm. Det är bara det att Investor har ingen partibok hos sossarna. Har aldrig haft. Sossarna har haft ja, utbetalningar från Investor helt enkelt. Det är tvärtom. Alltså så. Det där med partiböcker och sådär, det är för att folk ska ha något att titta på. Så tror att de har någonting att säga till dem och ingenting annat. Men det tror jag nästan de flesta här nu på den här kanalen börjar förstå. Rätt så bra. Men så är det så sagt, det är lite segt det där med att så många hemfaller till så udda frågor som är liksom som om det spelar någon roll liksom. Ungefär som det med platt jord eller inte liksom. Vad är det som ändras exakt då? Vi säger så här, vi hävdar att den är platt istället då. Så här, ja. Vad är det vi kan konstatera då? Men de har ljugit, okej. Okay. De har ljugit. Det kommer något nytt. Vi visste att de ljög. Så, men vad exakt blir skillnaden då? Så, när jorden blev platt. Vad exakt är det som är skillnaden då? De har ljugit om fler saker. Va? Har de inte berättat om alla saker de har ljugit om? Finns det fler saker? Jaha. Jag trodde vi visste allting som de hade ljugit om. Det gör vi alltså inte. Okej. Okay. Det låter hemskt. Ja, ja. Men, ja. Ja, ni hajar själva liksom. Det är bara så. Jaha, men Pentagon är i alla fall djupt bekymrade nu. Alltså, oj, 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 oj. Och sen en jätteglad bild på Xi Jinping alltså, som står där och flinar och ser ut som en jättepanda och är jätteglad. Och där uppe i himlen finns då ja, de här ISS påpassligt nog. Och finns en massa roliga krigsflygplan och sen en massa missiler och sådär. Och ja, vi skriver så här, nu måste underlivsporslinet gå all in, och det gäller alltså att Pentagon är så djupt brydda över Kinas uppbyggnad av sin kärnvapenarsenal att det liknar ingenting alltså. Det är bara sängvätarfasoner på hela Pentagon varje natt nu alltså. De ligger där och suger på tummen och bara skakar alltså. Jaha, men det är lite tråkig historia där faktiskt. Och ja, de har... tycker att det är för jävligt helt enkelt. Och ja, vad ska jag säga? Och New York Times slår på trumman, och det kan man ju säga är ett gott tecken på att någon har saxen runt några ädlare delar, kanske, ska man säga. Och vad ska man säga mer? Jo, man kan till exempel säga som så att Donald Trump sa en gång så här att vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal tills dess att människor förstår den verkliga innebörden av kärnvapen. Så. Vad kan han ha menat med det? Ja, så mycket vet vi ju. Att
kärnkraftsskräcken eller atomvapenskräcken hade inte ens existerat utan Hiroshima och Nagasaki. Och tidningarnas benägna bistånd för opinionsbildningsarbetet. Det är helt säkert. Då hade ingen vetat om att det där hände ens. Inte en chans. Så där tycks opinionsbildningen vara en fråga, alltså informationshanteringen. Det moderna kriget tycks i alla fall efter andra världskriget ha tagit en lite annorlunda konfiguration då. Kan man säga. Och där kan man väl säga att den här storskaliga konflikten gick liksom, det blev ruskigt omodernt helt plötsligt. Det var inte främst genom så att säga, effekterna av det här vapnet. För de skapades av medierna. Och det berodde ju på vad medierna skrev. Och det är klart att man kan tro att medierna var helt uppriktiga och ärliga gällande allting i de här sammanhangen. Alltid sedan dess. Eller sedan före dess då ska vi säga. Och där Hiroshima Nagasaki beskrev på ett ärligt uppriktigt sätt. Det kan man tro. Men i ljuset av att man redan tidigare uppenbarligen hade mörkat en massa saker och sagt andra saker än vad som var i verkligheten gällande, så kan man tänka sig att det kanske inte är helt ärligt gjort det här. Så. Mm. Och nu är Pentagon oroade över Kinas uppbyggnad av kärnvapenarsenalen. Kommer inte det som lite på beställning ungefär som vi resonerar, tycker ni? Det tycker jag. Faktiskt. Men det kan ju vara fel för det. Jaha, och ja, det är roligt att se USA-gymnasterna, eller en USA-gymnast i alla fall, Sunisa Lee, säger att vi är inte skyldiga någon guldmedalj eller i något som helst sammanhang. Och det här är det mest fantastiska, och det är svensken i ett nötskal. Alltså när svenskar vinner, då vinner vi, och när svenskar förlorar så förlorar de. Det är ju liksom charmigt verkligen. Det är ju charmigt. Men det är svenskt. Ja. Så svenskhet betyder inte nödvändigtvis charm, utan man kan säga så här, det är nästan alltid tvärtom. På något vis. Och det är svårt att se det på något annat vis faktiskt. Jaha, CNN:s Don Lemon, han gör någonting udda. Han angriper då, eller kritiserar den här människan som konfronterade Tucker Carlson publik då i någon sån här fiskeshop eller vad det var för någonting. Och ja, och han säger då att dina, ja så att säga, rättigheter enligt första tillägget där, de är liksom, ja, det gäller inte det där alltså. Du kan inte hoppa på folk så där. Och det här är ju lite märkligt, för Don Lemon, han är ju kanske inte känd för att vara den människa på jorden som, ja, men. Och så kan det ju bero på olika saker naturligtvis. Det kan ju vara så att han har vaknat till, det kan vara så att han är tvingad, det kan vara en rad olika saker faktiskt. Men uppenbarligen är ju så här, nu är det ju någon form av trendbrott i det där alltså. För det är inte så att det har varit jättevanligt att Don Lemon försvarar Tucker Carlson, det kan man säga. Så det är ett trendbrott någonstans, det har hänt någonting. Nu är det meningen att det ska hända någonting i det här. Man har kommit till en punkt, man har passerat en punkt där nu. Och ja, vi lär ju se snart här vad det är öppet. Och jaha, i sammanhanget, de här fina underrättelsetjänsterna då, så är det som vanligt. Det är seriöst värre då, om man kanske har känt till sedan länge. Att man har haft FBI-agenter som har trakasserat kollegor och missbrukat minderåriga och krökat till i tjänsten. Ja, alltså helt oseriöst naturligtvis. Men ja, som sagt, det är ju inte lätt att hålla reda på alla de här människorna helt enkelt. Det är ju rätt stora organisationer. Så. Och viljan har kanske inte varit den starkaste att just hantera det här, just de här frågorna, för det är ju som sagt, det är kanske lite bättre då att ha hållhakar i de här sammanhangen. Då får man ju folk lite mer lättstyrda, då behöver man inte blanda in facket och sådana där grejer. Det är ju bra till exempel. Jaha, det här var väl inte så lämpligt, skrev vi, och Ann Linde åkte på
ett par pranksters och talade om för Gud och hela världen här på från rysk YouTube att ja, jag vet inte om det där var liksom hennes uppgift att hålla på med de här sakerna som hon säger att hon håller på med där. Ja, det kanske är lite märkligt det där, och det här kommer naturligtvis att komma surt efter. Det här var igår då, som det här gick i förrgår, det här programmet på rysk, en rysk kanal då. Så det, ja, men det var väl bra, Ann-Linda. Det unnar vi dig, helt enkelt. Du verkar vara en fin människa. Sådär, moraliskt fullvuxen. Hur som helst, Hudiksvall förbereder sig för oväder och skyddsvallarna och uppe då naturligtvis. Och ja, hur det vart med det där i Hudiksvall, det var lite olika idéer om det. Olika bud skulle man kunna säga. Från i det närmaste solsken till några regnstänk. Vi hörde aldrig av någonting annat då. Och ja, den här skräckpornografin som man ägnar sig åt då. Den kanske är, ja, vad ska jag säga? Är det seriöst? Är det lyckat? Är det bra? Är det verklighetsbeskrivande? Får det positiva effekter i något som helst sammanhang? Regnar det mindre kanske förresten? Så måste det vara. Det regnar mindre om man håller på och skräckporrar så här alltså. Och så kommer det helvetesmördar bakterier i det här översvämningsvattnet som inte dök upp. Och då reagerar inte folk på att vattnet inte dök upp. Ja, men man får ta det ifrån där man börjar, helt enkelt. Någon hade tur med vädret, skrev vi då. Och tur, det är ju som sagt när omständigheter kommer till förberedelser. Och som sagt, om det är så att man ägnar sig åt vädermanipulation, så är det alldeles säkert att det finns krafter som kan skapa, eller att det finns motmedel mot den här vädermanipulationen. Och det är ju någonting, den situation som råder i Sverige är ju någonting som ger utrymme för ett utrikespolitiskt eller geopolitiskt spel, eller ett geopolitiskt spelmoment för svenskt vidkommande då. Det är ju lite sådär, och då kanske man vill bromsa det ibland, eller kanske ge det motsatta effekter. Så, det får man också tänka på nu här. Vi vet ju inte exakt, det är inte precis som man kan, ja, man får en faktaredovisning på vad de här gökarna håller på med och inte håller på med. Det ligger ju liksom också sakens egen natur. Utom då i fallet med då till exempel Cementa då. Ja, i en del fall gör man ingenting och i en andra fall gör man tydligen allt då. Eller hur fan de menar egentligen. Jaha. Det är viktigt att tänka på att AstraZeneca kommer att höja priset på vaccinet här, och de håller inte på med enskild vinstmaximering, så det är ju naturligtvis väldigt förvånande. Och ja, när folk inte fortfarande inte fattar att det kanske inte är så jävla lämpligt att de här håller på alls med det de gör, ja, då blir det ju annorlunda. Men vi kommer dit alltså, vi kommer dit. Vi ska bara liksom, vi ska traska några varv till runt julgran här alltså, mitt i sommaren. Men det är okej. Vi står på helt enkelt. Och ja, de tänker inte hålla på med välgörenhet alltså. Och man skriver till och med i artikeln då att man tycker att det där är faktiskt, ja. Vad ska man egentligen säga nu när... Om man säger så här, om man måste säga det rakt ut och skriva det på näsan på folk, ja, men då har man ju dödförklarat utvecklingsmöjligheten. Det är ju det. Så man får ju liksom, man får inte gå dit alltså. Man måste förklara så det finns utrymme för individen att själv dra slutsatser, komma till egna slutsatser, skapa egna tankar, nya tankar. Med hjälp av nya perspektiv, grundat på ytterligare information och så vidare. Det är liksom en dynamik i det här, i upplysningsarbetet. Och ja, det är ju det här någonstans man kan bli lite förfärad över då, vad man då så att säga från alternativa mediers sida ägnar sig åt för någonting i de här sammanhangen.
Det finns ju liksom ingen analys i så mått att man bryter ner saker i små delar som man tittar på så här för att se hur de passar in och vad det här möjligen... Titta, den där delen har varit här bort också tidigare. Den är med där också. Ja, och så vidare. Men man gör ju inte så. Av någon anledning alltså. Och det är ju som det är med den saken. Som jag sagt några gånger här nu. Nordiska ministrar då, de ska prata om bikinitvånget då. Och det kan man ju undra om det är helt den bästa man kan prata om som minister då. Och ja, möjligen är det väl så att Amanda Lind har en viktig roll att fylla i det här. Och det gäller väl henne såväl som andra att så här, det här med ja, intellektuellt övermod. Alltså man måste sätta upp stora varningsskyltar. Och då kan man säga att Amanda Linds frisyr är en sån varningsskylt. Så är det. Det är alldeles säkert så. Det är moraliskt vildvuxet skulle man kunna säga. Då, om man vill säga. Efter rasismkritik så kommer då DO att kalla till sig vårdgivare. Och det här är mycket speciellt. Den här Britton var ett sånt där namn som dyker upp och folk borde haja till. Och så borde de googla och titta om det fanns det något annat sammanhang. För det är ju inte sällan så att de här klustren går igen över tid då, om man säger så, till namnet. De brukar vara släkt ganska ofta. Mm. Vi har gamle Svante Arrhenius då, i hans efternamn i alla fall, i sån här DO-sammanhang nu. Och det kanske man ja, ska ta fasta på. Sådär. Vad det kan vara. Och möjligtvis säger han väl någonting då i de här sammanhangen med ja, läkare och språk och sådana här grejer. Som ska skapa någon opinionsbildningseffekt som i sin tur ska leda fram till en ny plan eller yta på manegen som i sin tur ska leda fram till och så vidare när det kommer ny information enligt vad som utgör det moderna krigets största beståndsdel. Ja, och knarkdebatten, jag vill inte låta som Joe Biden och nu saknar jag de största stjärnorna och vad ska vi säga, Sebastian Coe säger att han tycker att man kan tillåta då Mariana och det är ett chatter om då det här man blev ju då, det var tydligen så prestationshöjande då så man måste stänga av den här sprinten då för det där ja, men om man tittar på i narkotikasammanhang då är det ju allt annat än prestationshöjande, det är ju allt ifrån fördummande till gud vet vad. Och det här blir ju liksom lite sådär motsägelsefullt skulle man väl kanske kunna dra det till och med. När man å ena sidan när det gäller narkotikahanteringsbiten då, eller narkotikafrågan så det hävdar och anför en typ av effekter. Medan man i idrottsliga sammanhang då, prestationssammanhang, hävdar det rakt motsatta. Det där är ju mycket konstigt. Det ena eller det borde inte kunna vara båda på något vis här. Det verkar ju väldigt konstigt. Det hänger inte ihop. Och det är naturligtvis på så vis att i det fallet måste man förstå att man måste, precis som vi beskrev just här, att det handlar alltså om att skapa möjligheten för människorna eller människor att själva utifrån sina egna underlag då, informationsunderlag då, så att säga, gå vidare. Och här måste ju någonstans folk förstå då, eller börja inse att fan, de säger ju fan egentligen tvärtom. Fast det ena handlar om narkotika och det andra handlar om tävlingsidrott liksom. Det är ju konstigt. Hur fan kan det vara så egentligen? Och sen börja plocka i det där då? Vad det här för med sig? Vad skulle det innebära om? Och så vidare så här. Och om det är så, hur har det kunnat bli så här egentligen? Vad har föranlett den här situationens uppkomst med den här direkta motsägelsen i? Vad är det som har, hur har det varit möjligt? Och varför har inte massor med människor sagt ifrån i de här sammanhangen? Och nu då kan man ju säga så här, ja men alla de som har torskat då på
Mariana då. Och så blir det lagligt. Men hur blir det då? Ja, det var ju olagligt då så. Men blir det liksom, är det bra för förtroendet för rättssystemet? Ja, det är bra att det inte blir förtroende för det här rättssystemet. Det är helt säkert. Men på sikt så måste man ändå ha det så att människor måste ha ett förtroende för det rådande rättssystemet. Och rättssystemet och de som vårdar rättssystemet, alltså, de måste känna ett ansvar för att utveckla rättssystemet för att det ska vara anpassat till den gällande verkligheten. Det är opraktiskt att ha asagudasager som ledmärke eller ledstjärna för och så vidare. Det är opraktiskt. Det måste moderniseras efterhand. Det måste förändras hela tiden. Och ni hajar själva poängen i det där. Det är jag säker på. I Brasilien har man haft klimatuppvärmning i form av en massa snö som normalt sett inte är där i samma omfattning i vart fall. Och vad ska vi säga? Det är... Naturligtvis är det summan av kardemumman. Blir det varmare på något ställe, blir det kallare på något annat. Och som sagt, vädermodifikation är vad det är. Det finns sådär, så att vattenläcka i centrala Västervik såklart, i den här ruinen, och det vattnet igen. Västervik är en sån stad som nog kan uttryckas vara av hävd, eller ska vi säga så här, ohejdad vana kanske man snarare ska säga då. Någonting som, det har varit rätt starka etableringar där då. Och man ska säga så här, när ordensväsendet sånt här gick ur tiden, eller vad man ska säga, i betydelsen. Då var väl då kanske det var en sen sån post i alla fall. Västervik, så där. Det är lite sådär mycket i väggarna där också, om man säger. Jaha, då får vi väl ta och tänka oss att när då medlemmar i kongressen vill besöka då ett fängelse då, om man säger, för att kolla om det verkligen är så här att man sitter där liksom. Är det politiska fångar som sitter där och de blir inte insläppta då i Washington DC? Alltså då är inte det skitmycket transparent, alltså. Är det ju inte. Och det kan man ju säga att det är de här som så att säga ryter i ordentligt, i mangrant då. Det är Louis Gohmert och Matt Gaetz och de här. Alltså. Det är ju liksom... Ja, då har man också kommit någonstans där så att säga utvecklingsperspektivet byter riktning i det här. Så är det också. Och de här korsar ju varandra, hej vad det går med tiden, och bildar ett nät och till slut bara en boll. Eller en stor boll i alla fall. I amerikanska utrikesdepartementets lokaler så har någon tristat in en svastika då, och vad ska vi säga, det är de här opinionsbildningsstrategerna på nazisthögkvarteret som inte riktigt begriper hur man ska göra nazismen populär, va. Det är inte så att man vinner mycket gehör genom att förstöra dörrarna i offentliga byggnader med hakkors, alltså. Märkligt nog har de här opinionsbildningsstrategerna på nazistiska högkvarteret, de har inte kommit på det där riktigt än, alltså. Det där är ingen smart väg att ta, alltså. De tar fortfarande den här tokiga vägen, och det här är ju lite häpnadsväckande faktiskt, att de aldrig lär sig. De är nästan lika dumma i huvudet som Hamas, som fortfarande inte greppar det här med indirekt eld och hur det fungerar egentligen, hur man så att säga får verkan i målet. Det har de inte heller riktigt begripit. Enstaka granater här och där någon gång liksom. Det ställer till mycket effekt. Ja, men det är som det är i alla fall. Och som sagt, vi kommer få se nya fina hakkors på olika synagoger och så vidare och så vidare och så vidare. Och tills dess att folk förstår att men det där är ju jävligt konstigt, alltså. Kan de aldrig utvecklas, de där människorna? Kan de åtminstone försöka göra någonting bättre än det där, eller något vettigt?
riktigt. Även om det de tror på verkar vara helt åt helvete fel, eller påstås tro på i alla fall. Så det verkar helt åt helvete fel. Men det där fantasifullheten, alltså, det där är misstänkt alltså för att det är någon annan som gör det här egentligen. Så ungefär som det här, det måste finnas rasister för att det ska kunna finnas antirasister, va? Det går inte annars. Och är det så att det inte finns några rasister, då måste man uppfinna rasister helt enkelt. Det är helt enkelt. Man skapar ett problem för att komma med efterfrågan, eller för att det ska uppstå en efterfrågan på en lösning som man själv tillhandahåller sig med. Problem, reaction, solution brukar man säga på hegelianska då kan vi säga. Så. Jaha, kasta inte ytterligare ett skolår i sjön, tycker man då. Och Hallandsposten, om man ska ha någon omröstning där lokalt då. Och vad ska vi säga? Det är folkomröstning på kommunal nivå. Vi börjar i den ändan då. Kan man poströsta? För då blir det ju inte så bra med det systemet vi har. Och kan man det, så är det ju uppenbarligen så att det här har ombesörjts av någon tidigare som inte har varit våldsamt intresserad av att ha säkra och tillförlitliga val. Kan man ju säga. Hur kommer det sig? Så då blir den här frågan liksom, den blir lite underordnad. Sen att vederbörande sen då tycker att då det underminerar den representativa demokratin. Liksom. Jag menar, det är ju inget självändamål, representationen. Det bästa är ju naturligtvis om man har 100% representation. Alltså att den politiska viljan återspeglar befolkningens vilja till 100%. Det är ju naturligtvis det bästa. Och det i sin tur byggt då på en tillräckligt medveten och upplyst befolkning för att fatta långsiktigt hållbara politiska beslut för samhällsutveckling. Det är ju det så. Men det blir ju bara dumt egentligen det här. Alltså det är ju, vi har ju inte ens riktiga val. Alltså, så, det blir i alla fall som det är. De Blasio i New York, han hävdar i alla fall att nu är det fan färdighaft med frivilligheten med det här covid-19-vaccinet. Alltså, nu är det jävla kommando, brallar ner här, höll jag på att säga, men i axeln då. Och sådär, märkligt, intramuskulärt, hur som helst. Och finns en hel del att tänka till om här också. På det viset skulle man kunna säga. Och Joe Biden, han tycker väl att det här med att studielånen, så att säga, det är ju en grej. Alltså, och många tycker då i USA att han kanske skulle då ställa in det där och så vidare och så vidare. Och det här är Chuck Schumers idé också. Och då kan man ju säga så här också, man vet vad skuldmättnad är. Ja. Man vet det. Man måste ha ut likviditet i ekonomin, och då kan man inte ha folk som skyfflar in på sina gamla jävla lån liksom. Helt meningslöst helt enkelt. Och sen kommer det bli naturligtvis gråt och tandagnisslan på en massa olika håll, för att man ska ju betala sina skulder då. Ja. Och utan någon jättestor förståelse för vad de här skulderna egentligen är i grund och botten och hur de har kommit till och så vidare och konsekvenserna av dess existens. En annan bra grej som händer nu, det är det här de här bokstäverna då, som då började någonstans med att det fanns då liksom kan man säga, Riksförbundet för sexuellt likaberättigande kan man säga då. Och då kan man ju tänka sig då så här att det fanns det då homosexuella. Då. Och men de här homosexuella har ju liksom ingen vad ska man säga, i grund och botten så det finns ju liksom inget det här exhibitionistiska draget, eller vad man ska kalla det för då som, och den här exhibitionistmanin då, den här översexualiteten, det är ju liksom inte någonting som man kan säga är representativt för människor med den sexuella preferensen som sådant liksom. Det är ju inte så att de är endokrint annorlunda på det viset. Däremot, i och för sig då kan man väl säga så, det är ju lite grann det där som att man börjar pilla i det här begreppet hermafrodit och titta, så kan man ju konstatera att det här har det varit och grejats med alltså. Det där är ju liksom sån fan, helt enkelt. Ja, och där är ju då språkvården inne i det här, och det här är ju viktigt då för man ska kunna hålla upp
uppe den här kulissen då, skapa de här olika grupperna. Och det blir bara fler och fler då. Först var det ju då homosexuella män och homosexuella kvinnor då. Så då slog man ihop dem till ett gäng. Men det behövde ju så lite queer och fear och ler och hej och liksom. Så där va, det blev en massa jävla bokstavskombinationer värre än underrättstjänsterna där. De brukar ju också bara tre då. Ja, här är de ju jättelånga. Och ja, alfabetsoppan säger man då sådär. Och ja, nu vill inte de homosexuella männen och de homosexuella kvinnorna var med i den här jävla exhibitionistmanin då, va? Med översexualisering, hej vad det går. De är liksom trötta på det. Och det gör ju så att säga, då drar man ju kärnan ur det där alltså. De är inte intresserade av att springa runt på Pride-tåg och liksom vifta med dildo och så hela programmet där alltså. Det ligger inte i deras, det är inte deras grej liksom. Och sen att de här då ska få sånt jävla utrymme medialt, då kan man ju säga redan där måste man nästan förstå att det där är ju inte frågan för dem. Det är ju frågan om att påverka alla de andra. Ja, de flesta människor skiter väl i vad folk gör i sängkammaren. Och det är ju klart, då blåste man ju upp det här med att knacka bög och såna här prylar då. Det är ju såklart. Och det var ju en tanke, men det var ju medierna det också. Alltså, de ska inte lagföras varken mer eller mindre än andra som begår sådana övergrepp. Oavsett vem det är de gör dem på, liksom. Det finns ju inte ens. Men det är ju som sagt, det är en politiserad värld det här. Och inte minst i det här landet då, kan man ju säga. Jaha. Och Vatikanen äger firma som säljer porr naturligtvis. Och det är ju inte så förvånande. De äger en massa olika saker de här. Och inte minst fastigheter då, ska vi lägga till. Och dessutom har man då i Vatikanen haft då såna här appar använt inom lilla Vatikanstaten där med olika porrsurfar för homofiler. Och det kan man ju säga är lite sådär kanske, för det är ju ganska lätt att bli utpressad i de sammanhangen då. Och det här har dessutom med Kina att göra, och dessutom kopplingarna då i det här, kan man säga så här då, att är det så att både den heliga stolen och Kina under påverkan av några få som på ett brutalt vis är brutala då, som håller på det här viset, ja, det kan man ge sig fan på. Och när det gäller heliga stolen då, eller Vatikanen då, så är det då Bernardino Nogara främst, eller i alla fall det stora delar historiskt sett, som har legat till grunden i det här och hans fantastiska verksamhet. Och det finns ju bilder på de här prelaterna och nazisterna då, och de har ju gemensamma bekanta båda två. Jaha, och i en för detta amerikansk diplomat, han erkänner sig skyldig för droghantering och missbrukat eller gjort övergrepp och våldtagit 23 kvinnor. Och då undrar ju vän av ordning, under en 14-årsperiod, hur fan gick det där till utan att underrättelsetjänsterna märkte det? Eller hur? Sov de på jobbet allihopa? De tänkte så här kanske. De andra underrättelsetjänsterna, de upptäcker aldrig det här. Det gör de inte. Så de kommer inte utsätta honom för utpressning. Så kommer det inte bli. Den risken finns ju inte överhuvudtaget. Så vi kan lugnt lägga det åt sidan. Ja. Under en 14-årsperiod. Så vem satt på hållhakarna egentligen? Man fick vara kvar. Ja, ni hajar ju själva naturligtvis. Ja, det var en skogsbrand i Ånge. Det där var speciellt alltså. Den växte fort alltså så. Och vi hade någon ingång där på någon form av myndighet som tyckte det här var otroligt märkligt. Och man kan väl säga så här, att i tidigare sammanhang när det gäller de här skogsbränderna så har ju faktiskt aluminiumoxid förekommit då, för att få upp brinnhastigheten på terrängen. Så man bombar inte med diesel och sånt där alltså, utan det är aluminiumoxid, det syns inte särskilt bra. Så, och det ligger kvar, det spolas bara ner lite grann så det blir kvar där ganska bra. Och det är bra, för det blir varmt. Så då får du upp en bra temperatur där, om man ska hålla på med sånt där. Men läget är under kontroll, eller blev under kontroll, och det kom ett regn då. Påpassligt nog alltså.
och gjorde jobbet helt enkelt för brandkåren, till stora delar i vart fall, eller i alla fall till några delar, ska vi väl säga. Ja, det är lite olika det här med OS och vad folk tycker, men och som sagt, vi kommer tillbaka till det, och vi har sagt det tidigare, vi kommer få studsa ut och in på de där gång på gång på gång på gång. I alla fall så är det så i Polen att det visar sig att katolska präster är kopplade till 30% av övergreppen mot övergreppsanmälningen eller åtalen mot barn alltså. Och ja, vad ska man säga? Jag vet inte egentligen. Är det... Ja, det blir ju så liksom. De finns ju där, det finns tillgång. Så, de finns ingen annanstans liksom. Ja, det finns de väl också, men de finns garanterat där det finns tillgång i alla fall. Så är det ju. Ja, Tunisiens president, ja, vad ska man säga? Han försöker då tala vett med affärsmän då, för att om de lämnar tillbaka pengarna så blir det inte riktigt lika svåra påföljder. Och det här med Tunisien är naturligtvis en rätt så central pryl, och det har att göra med den arabiska våren där 2014 och de delarna, och historien sen uppe i Syrien och så vidare och så vidare. Det här har varit planerat länge, och det här, det som spelar ut sig nu framför våra ögon, det är mycket, mycket, mycket noga planerat. Det kan vi säga. Och egennyttan är vad den är, och då undrar man ju så här, de här olika företagen som har förekommit i de här sammanhangen i Tunisien, är det möjligen några som har koppling till Sverige då i de här sammanhangen på ett eller annat sätt? Har de här företagen medverkat i någon omfattning till de här utvecklingsförloppen som sen ledde fram till uppkomsten av ISIS och så vidare och så vidare? Så här. Har kanske till och med den svenska staten haft instruktörsförband och utbildat den här moderata terroristerna, eller vad man ska kalla dem för då? Jag har funnit sådana ingredienser i den här utvecklingen. Ja, och så vidare. Men det är ju också rätt uppenbart kanske, va? Mm. Och för att göra det här ännu bättre så blir det stridshingstigt, to say the least. Och i det fallet så har vi då den ättelägen till stridshingsterna. Så det är då, ja, det är stridshingstfölet som är i farten, Gustav. Och Gustav, han går i pappas fotspår, och det är grymt. Och DI har en bild på Vladimir Putin som står väl i enskild ställning, ser ut som, och någon av de militärer som paraderar framför. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är alltså arketypen eller stereotypen av samma gamla skitsoppa som har rapats upp och ner, ja, i 100 år. Så. Ja, bara det. Det är charmerande. Värre. Det där kan ingen ta på allvar längre. Det är som ett, ja, det är en karikatyr av vad man ska säga nu. Och jaha. Det är så att amerikanska senatorer, de påkallar att Joe Biden, han bör då förneka, vad ska man säga, den här nya iranska presidenten. Och han ska inte få då liksom, han ska sanktioneras mer eller mindre på en gång då. Och ja, hur är det egentligen med det iranska valet och det här presidentvalet? Hur har det gått egentligen? Och vad hände? Vad hade man för valprocess egentligen? Vad hade du för röstningsförfarande? Hur? Valsäkerhet? Och så vidare. Fanns det någon djup stat i Iran som måste exponeras? Nej, hur ska man göra det till exempel? Hur ska man få fram dem? Kommer de anmäla sig själv? Ni som tillhör den djupa staten ställer er vid lucka 4. Är det så? Hur ska man få fram det där? Ja, i USA var det tydligen så då, att man har bedrivit någon form av stingoperation då. Och det har varit nödvändigt för att kunna exponera den djupa staten, för att skapa en optik som människor ska förstå vad det är som sker och varför utvecklingen har sett ut som den har gjort.
Men så behöver man inte göra någon annanstans överhuvudtaget. På hela jorden. Det är helt annat. Visserligen är det helt annat. Det är inte samma där. Det är olika. Så, ja, det är annat. Men metodvalet. Ja, det får man ju faktiskt tänka lite på. Så. Och ja, kinesiska trupper och ryska trupper håller då gemensamma övningar i militära sammanhang då. Och det gör man ju då för att trumma på lite i det här. Va? Det ska finnas lite effekt bakom det här med att vi måste ju ha mera kärnvapen också. Det finns ju så att säga en praktiskt reguljär historia i det här också. Som man, ja. Men frågan är väl då kanske man ska säga så här. Ska kärnvapnen användas före eller efter den här truppen sätts in då kanske? Eller? Hur kan det vara? Gå upp och gå till ner. Va? Och det här måste ju folk börja fatta, men vadå, övningarna här och så är det kärnvapen och hur är, när kommer kärnvapnen liksom in egentligen i ekvationen? Skjuter man dem före eller efter de egna soldaterna är där eller hur gör man? Börjar man med dem eller är det på slutet alla tar till dem och när de har brottats i leran på åken i under några dagar eller hur fan är det där egentligen? Eller? Ja. Ja. Det är som det är nu. Och det är ju viktigt nu att man så att säga blockerar då folk som ska nomineras till det amerikanska, vad ska vi säga, finansdepartementet. Eller skattedepartementet kanske man ska säga. Och Och det säger då ett antal senatorer då att vi kommer inte godkänna de här jävla nominerade dit. Och om inte backa på Nord Stream 2-policyn alltså. Oj, då blev det ett krig till enligt dig. Då blev det ännu mer härskargenomsöndring inom den amerikanska administrationen. Oj, vilken överraskning. Man skulle nästan kunna säga att det hade de inte tänkt på. Det blir ju bara för tjusigt det här helt enkelt. Och ingen kan klaga heller. För demokraterna tycker ju inte det var något bra det där, eller? De kan ju inte beklagas över det. Att de säger nej till den här utnämningen då. På grund av att det går inte. Så det blir, ja, arslet bak hur de än gör. Att Ankara och Baku, de annonserar att de har inga planer på att skapa någon turkisk armé eller turkiskspråkig armé. Och det här var ju någonting man skulle ha Fethullah Gülen till från början. Att ena upp då de turkisktalande folken längs den ryska gränsen då, så att säga. Och sen kunna stöka i gränszonerna för att sprida det här in i Ryssland då. Och det här har naturligtvis varit känt hur länge som helst då. Och ja, nu har man då från Ankaras och Bakus sida talat om att det här är inget alternativ överhuvudtaget. Så, nu har man tagit det ställningstagandet öppet då. Och ja, i Finland brinner det naturligtvis, som jag sagt. Det flammar här och där och det finns olika saker man ska tänka. En annan intressant grej är när man kartor börjar komma upp. Man säljer gamla kartor och varför gör man det då? Därför att den historia vi har fått oss livet, den är ju både optisk så att säga och i ord. Och då kan man väl säga så här att optiken i det här gör ju då gällande att det är en Mercator-projektion då, som man säger, så här merkantilismen och det här, det är en sak så där. Men hur det här egentligen såg ut, och det finns en historia här som inte är berättad, det kallas verkligheten då. Men, och det är naturligtvis så, alltid så men i någon mån. Och namnen på olika ställen och sådär, och egentliga Finland och sådana här grejer, då måste folk börja tänka på vad det här för något nu då. Men då kan man tänka sig att på 1300-talet Bo Jonsson griper de här grejerna och 1380, det var ju det. Ja, men sådär. Mm. Och så lite pest och sådana här prylar också. På tal om covid-19. Så, men det var väl ingen snack om att de var lite sjukare på den tiden i alla fall. Sen hur det där uppstod eller inte uppstod, det var en annan fråga möjligtvis. Och ja, i Expressen så talar man om att Adlibris har nya krav då som stryper den litterära mångfalden. Och då kan man ju säga så här, de här nya kraven finns inom ramen för det här systemet, där det systemet har funnits hela tiden eller hur länge som helst. Och vem kan möjligen haft en tanke bakom att
skapa ett sånt här system just med den möjligheten att vid behov dra till med de här grejerna. Vad kan det vara för lirare eller typer eller intressen eller sådär? Kan det vara någonting som spelar roll eller är det någonting som man bara kan skita i nu? Ja, och så vidare. Det kan man inte göra. Nej. Och ja, vad ska jag säga? Var tredje, eller ja, erbjuder tredje spruta till personer över 60 och ja, vad ska man säga? USAs genom tiderna mest populära president har gjort ett nytt uttalande. Biden's latest sales pitch to get vaxxed. Ja, även om du är fullt vaccinerad så måste du, ja, så kan du ha den här delta-varianten i systemet. Så nu är det alltså upp till var och en att följa sin egen övertygelse. Det är så jävla dumt nu det där, så att jag vet inte. Ja, det är helt svårt att haja att det inte bara brister rakt av alltså. Ja, miljörättsexpert säger hur som helst att det är inget fel på lagen, det är fel på Cementas schabbel och ja, systemet tvingades att skydda sig själv. Det var vad som hände nu. Och ja, det handlar om det processuella i det här. Och det kom inte av en slump, det är alldeles säkert. Någon från myndighet som är samhällsskydd och beredskap borde ha hört av sig sagt att den här strategiska produkten måste säkerställas. Det här får inte bli liksom fallet. Och ja, vad är det som är viktigt nu här egentligen? Och hur fan kunde det komma så att det blev så här? Ja, ni förstår det där mycket väl. Det är jag säker på. Och det är så att det finns något virus, den här proteinhistoria då, som ja, har fått något som heter prion eller prion från ett labb då, och det är ju inte så bra kanske. Och som resultat av det så stängs alla labben i Frankrike när det gäller forskningen av de här prionerna eller prions. Men inte när det gäller covid. Nej. Nej, men då vet vi det, och det är ju lite som det kanske. Ja, jag vet inte. Det är, ja, vi får väl se. Kina anklagar BBC för att sprida fake news. Nu är det ju inte BBC som sprider de här fake newsen, utan även om de skapas av BBC så är det ju någon annan som sprider den, som distribuerar de här informationen då på något vis där. Och det finns något som heter Red Bee, och för er som inte har lyckats googla det än, tycker jag det är en bra idé faktiskt, även om det inte är så sensationellt längre i de här sammanhangen. Vi vet liksom vad det handlar om. Och ja, domstol, svenskt att blanda sprit med vad som helst, och jag vet inte, det, ja, det är för jävla berst kort sagt. Det flammar upp lite varstans. Och översvämningarna i Belgien får ett rättsligt efterspel. De här dammarna har öppnats utan att man har varskott och så vidare. Och ja, vi har sagt det i åratal. De här dammarna kommer att användas tyvärr. Är vi nog tvungna att tro det. Vi kan inte se att det inte... Ja, de har ju inte glömt det. Alltså, det är ju bara så. Så de kommer att använda det vid behov. Och det är de behoven vi ser nu. Men det är klart att det hade man räknat med från den sidan som skulle börja sätta press på den djupa staten. Det visste man ju också. Det var inte så att man blev överraskad och kollade den här 3G-dammen där eller så i Kina. Och oj, var det alltså fan också, var det ABB där alltså också i hjälp? Alltså, det hade vi ingen aning om. Ja, nej, men så är det inte. Alltså, man vet. Så, jaha. Hej då, Bitcoin säger man då, och vad ska man säga? Det är ju bara en illusion. En idé om att det är värt något. Det är inte värt något på det viset. Och det blir bara mer uppenbart ju mer information som rör sig kring den här frågan. Såklart. Och den är skapad av underrättelsetjänsterna. Så är det med den saken. Och vi har inte så mycket att orda om egentligen längre. Ja. Läkare gav felaktig spruta 50 unga kvinnor drabbade, och det var ju det att man inte kollat det han körde i folk, alltså sådär. Det fanns inga godkännande för det, och det fanns det ju inte för vaxet heller. Så det är ju som det är bara, och ingenting annat. Sådär. Ja.
Som sagt, Joe Bidens nya krav, alla offentliga ska anställa sig, alla offentligt anställda ska vaccinera sig i alla fall. Och ja, det var ju okonventionellt, sa Bill, och ändå convenient, sa Bull. Och ja, vi är väl ungefär runt då när rekordfå kontanter i Sverige och riskerna ökar, och ja, det där är ju vad det är, helt enkelt. Det måste finnas kontanter också, det kan inte vara så att vi står och faller med, ja, någonting som är så sårbart som det elektroniska systemet, även om det är att föredra. Så vi kan inte liksom lägga alla ägg i en korg på det viset. Det är ingen bra idé, helt enkelt. Och sen sånt här skit med finansiering av terrorism och såna här grejer, det är ju någonting som, det ska den som håller på med sånt stå för, helt enkelt. Och ja, att det är samma part som vill ha bort kontanterna, det kanske säger vad det säger, om säger som så istället. Ja. Och sen vart det lite regnkaos då, och Tokyo förlänger nödläge, och nu som sagt, nu är det dags att tänka till här, alltså stänga ner de här lekarna, det är inte att tänka på, tänker fortfarande många. Ja, här, vi får väl se, helt enkelt. Och ja, vi får väl hoppas att Arizona kommer igång med det här, men det, och det gör de naturligtvis, det är ju bara det att det blir bara värre och värre och värre, och som sagt, det är, ja, det är så många saker så det går inte ens att, och det här, ska det vara i varje land, det kommer ju, det är en hel del där, alltså helt säkert en hel del. Och ja, Illinois som går i förkant på exponera dumheten, de ska börja med gula ID bricker för då de anställda då. Ja, inte gul stjärna dock, utan det ska vara ID-brickan som ska vara gul den här gången. Och det kan man ju, ja, och, men den här gubben i Illinois, han heter Asplund då, om någon undrar om han hade svenskt påbrå. Det kan han ju ha då kanske, ja. Precis. Och ja, jag vet inte. Det är en grönt ljus till en simmare som vägrar munskydd, och ja, han tycker att det gäller om andningen då. Det var lite svårt för honom och sådär. Ja, och sen så känner han, han kan inte ta, det tar sån tid att ta det här testet, eller säga prov, eller vaccinet, så han kan inte, hinner inte uppbåda, han måste träna så mycket så det går. Men han fick rätt, och då fick man göra så. Men som sagt, det räcker inte för att den svenska befolkningen ska vakna till sin helhet, utan det får vi mala på lite det här. När det gäller techjättarna så är det ju fantastiskt, de betalar ju så mycket i skatt, och så får de allt subventionerat dessutom, och det är naturligtvis toppen. De betalar ju något tiotal miljoner i skatt i det här landet, och det är ju liksom inte så mycket pengar om vi säger som så. Och ja, men billig el har de i alla fall, och så. Mm. Ja, ja, men det är väl fint då med det, den saken. Google tycker att man kan vaccinera sig eller stanna hemma då, och det kommer ju, ja, bli som det blir naturligtvis. Man är från fackets sida, LOs sida, är man ju då lite återhållsam i uttrycket fortfarande. Medan man från Investors sida säger att man respekterar den personliga integriteten. Och ja, man ska ju säga så här, de kan säga vad fan de vill på Investor. Det är ingen som glömmer vad de har pysslat med genom åren i alla fall. Det är liksom inte läge nu att komma med, ja. Det där är ingenting som någon har någon nytta av att vi är kvar överhuvudtaget. Helt enkelt. CIA misstänker Ryssland för då det här fantastiska Havana-syndromet, och ja, vad ska man säga, vem som egentligen ligger bakom det här då, det säger väl allting då i vanlig ordning. De har ju misstänkt Ryssland förr, om vi säger som så, och de har varit inblandade i att, ja, regissera och orkestrera utvecklingen i den meningen också, när det gäller utredningsarbete och så vidare, som inte har gått så bra. Och det blir ingen ny varning för regn i Västernorrland och Jämtland. När det inte blir det vet man ju inte, tiden, men i alla fall när man börjar säga i rubriksättningen att ingen ny varning. Nej. Det kan man ju, men nej. Som sagt, det gäller att tänka till här. Vad är det vi ser för någonting egentligen? Vad är det vi ser framför näsan? Och ja, det är det som är hela grejen nu. Och det är jävligt tacksamt. Det är nog jävligt tacksamt att vi har kommit så långt vi har gjort i det här. Det är fantastiskt att se.
hur bra det här går. Ni är jordens överlägset bästa internetpublik, helt säkert. Och det är därför ni blir kallade för sekt och sånt här då, såklart. Och det är därför många tycker att det här är ju värdelöst. Ja, det är ju värdelöst för dem. Så. Men för alla andra är det jättebra. Ni ska stort tack för att följa kanalen. Ni ska stort tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Ni ska stort tack för att ni fördjupar er på kanora.se. Och ni ska ha ett stort tack för att ni följer Telegramtjänsten. Med det, kära ni, så är den här veckan som var rätt så tung, skulle man kunna säga, inte ett slut. Utan nu är det helg. Och då är det, höll jag på att dra till en dåligt rim där. Det var bra att jag inte gjorde det. Det är sådana otidigheter ska man inte hålla sig med så här på fredag eftermiddagarna. Utan istället ska man vara glad och diskret och ja, återhållsam faktiskt. Fjolblyg är ett trevligt uttryck. Och med det vill jag önska härskapet en trevlig helg, så återkommer vi senast måndag.